Sniper. Ja, jag ska försöka snipa den i luften. Åh, oh, jag tog han! Jag tog han i luften, Adam! Kolla av honom! What the fuck? Och så slutar han, Hampus! Oh my god! Och när jag tog han i luften! Jag vet, jag såg den där killen som flög och bara blang. Han fick kaos på sig. Hallå Walter, jag och min pappa kommer göra den där saken så här att swisha och sen swisha tillbaka. Jag eller kanske. Innan du ens har... Uppdaterats, det är bra Walter. Då får du snacka lite Walter. Man hör inte dig. Innan du ens har... Men han får, man hör dig och mig. Hallå? Då får du snacka lite Walter. Den är fett efter. Vad har du sagt till mig? Hallå den fucking oh my god. Han är fucking, oh my god. Han på skolan då! Vänta lite. Jag kan inte, varför kan jag inte kolla på Walters? Kolla på Walters stream av dem. Jag gjorde det där, jag laggade precis. Eller du laggade inte. Vänta lite. Såg du den, Adam? Ja. Det var en HS. Kolla på vad du har i honom. Jag gjorde det där, jag laggade precis. Eller du laggade inte. Fan. Vänta lite. Såg du den, Adam? Ja. Det var en HS. Kolla på vad du har i honom. Jag gjorde det där, jag laggade precis. Eller du laggade inte. Fan. Vänta lite. Såg du den, Adam? Ja. Det var en HS. Kolla på vad du har i honom. Jag gjorde det där, jag laggade precis. Eller du laggade inte. Fan. Såg du den, Adam? Ja. Bra, Hampus. Det är jävligt. Det var en hoet. Kolla vad du har i honom. Skjuta ner. Skjuta honom då. Han ska kolla på andra sidan. Du kan inte skjuta honom. Tack. Åh jävlar, han hade 20 HP. Vem hade 20 HP? Han som sniperade. Han. Undrar hur mycket HP han andra hade. Jag skadade 54 och han såg. Eller, ja, det är ganska enkelt. 46. Hallå, jag kan inte kolla på Walters stream. Men det är kanske för att han har pausat. Fast det står... Jag kan inte kolla på Walters stream. Jo, det går ju. Hör ni mig? Ja. Nej, varför kan jag inte kolla på den? Blue. Du, blue. Och sen står det live. Men om jag går in där så ser jag bara video. Vem är det som lyssnar på sånt där? Det låter fett mycket. Vem är det som kollar? Det låter fett mycket. Det är jag som kollar nu. Jag kollar på Walter. På Walters stream som han hade förut.
Fast det där borde du ha hållit i din pump. Walter, hur lång är det kvar? Men undrar varför kan inte kolla på Walters stream för? But that's my house. Yep, and that's your dad. Sarah, do you know this guy? No. We talked about this before. Why are you in the car with him? I was just trying to get on. Yo! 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 Walter, man hör inte dig på din stream. Men varför kan jag inte kolla på hans... Walter, man hör inte dig på din stream. Hallå, låt dig! Alltså, är min röst konstig eller bara jag när jag tänker på det, när jag hör mig själv? Nej, den är inte konstig. Walter, kolla det på YouTube. Alltså Walter, det låter fett konstigt. Det typ gnistrar, vad fan det låter. Om det är för att ni lyssnar på samma. Men varför? Du är blue laj. Du blue. Fast jag kan fortfarande inte kolla för. Tyvärr! Vad fan har vi för jävla team i? Fuck honom, han har Twitch Prime. Vart, du har väl Skulltrooper? Nu är det live! Äntligen! Vadå Skulltrooper? Nej, det har ni inte.